Evolutionens otröttliga maskineri kastar hela tiden ut sig nya arter och varianter som ger sig ut i världen för att söka lyckan. Vissa av dem blir framgångsrika och prövar nya grejer, ger upphov till stora och varierade släktled. Vissa av dem dör ut, de allra flesta dör faktiskt ut. Och så finns det de arter som klamrar sig kvar mot alla odds. De hittar en grej som fungerar och så kör de på med den grejen i generation efter generation efter generation. Det här är arter som kan se nästan exakt likadana ut nu som för tiotals eller hundratals miljoner år sedan. Vi kallar dem för levande fossil. Vi börjar med en kort resumé. Previously on Botaniskt. I förra avsnittet pratade vi om hur växterna erövrade land med hjälp av olika metoder och anpassningar. En grupp växter som fick jackpot i tävlingen om land var fröväxterna. Fröet var en genial uppfinning. Det levererade hela förökningen i ett litet tryckt paket. Befruktning, näring till embryot, skydd mot uttorkning, möjligheter att sprida sig med väder och vind eller med djur. Och möjligheten att ligga väntandes i jorden, ibland i flera år innan det var dags att gro. Fröväxterna delade tidigt upp sig i olika grupper och av dem är det fem stycken som överlevt ända till idag. En femte är blomväxterna som fick fler arter än de övriga sammanlagt, men skit i dem, de är för mainstream. Vi ska träffa några representanter från de övriga fyra grupperna. Släktled 1, barrväxterna. I Australien, cirka 15 mil nordväst om Sydney, ligger Wollemi National Park. Där gjorde parkvakten David Noble en otrolig upptäckt. Det var en vinterdag 1994 och Noble hade klättrat ner i en djup, trång ravin då han fick syn på ett lager märkliga kvistar på marken. Han tittade upp i trädkronorna och det han fann var det här. En ny trädart, tidigare helt okänd för vetenskapen. Den fick heta Wollemia efter nationalparken och Nobilis efter Nobel själv. Ja, eller helt okända var de förstås inte. Lämningar av liknande växter känner man till. Men de lämningarna var mer än 100 miljoner år gamla. Det Nobel hade gjort var alltså att, precis som i en Arthur Conan Doyle-roman, snubbla över den botaniska motsvarigheten till en livslevande dinosaurie. Bara några tiotal individer som gömt sig undan från människan på en svåråtkomlig plats. En rolig grej med Wollemian är hur den fäller sina blad. De barrträd vi är vana vid som tallar och granar, på dem faller barren av ett och ett när de är gamla och uttjänta. Men Wollemian saknar den förmågan. Istället fäller den hela kvistar. Och det var de kvistarna som Nobel hittade på marken sen och som ledde till att trädet upptäcktes. Släktled 2. Kottepalmerna. Kottepalmerna är en annan grupp fröväxter som var väldigt framgångsrik under dinosauriernas tid. Idag finns det strax under 150 arter kvar i världen. De lever lite varstans där det är varmt, i Asien, Afrika, en del i Mellanamerika. Men många av dem är starkt utrotningshotade. Den här arten från Sydostasien finns troligen inte kvar alls i vilt tillstånd. Den här maffiga kottepalmen är en hane och på den växer det varje år ut en stor ståtlig kotte i mitten på trädkronan. Vi har ett upphängt exemplar här. Pollen från den här kotten sprids sen med vinden eller hos vissa arter med insekter till ett honträd. Och på honplantan, i änden på bruna, fjällliknande blad, sitter det som sen blir till stora gröna frön. Så här ser fröna ut när de har trillat av. Till nästa växt tror jag att vi kommer behöva pälsa på oss lite grann. Släktled 3. Ginkgoväxter. Om kriterierna för att räknas som levande fossil är att ha sett likadan ut under lång tid och sakna nära släktingar, då är ginkgon kanske det bästa exemplet vi kan visa. Det finns bara en enda art kvar av det som en gång var en världsomspännande grupp växter. De ursprungliga vilda populationerna i Kina, de är troligen borta nu. Men ginkgon odlas flitigt av människan som prydnadsväxt eller som medicinalväxt. Det här exemplaret, som är ett av Skandinaviens högsta, det står i Bhutans nordvästra hörn och är definitivt värt att se. Man märker direkt om det finns en ginkgo i närheten på grund av de här solfjäderformade bladen som ligger överallt. De ser inte riktigt ut som någonting annat i naturen. Men om det skulle råka vara på hösten och om trädet skulle råka vara en hona, då märker man det också. Ginkgons frön har nämligen en beryktad stank av härsket smör. En väldigt speciell sak som ginkgon har gemensamt med kottepalmerna är att de är de enda fröväxter som fortfarande har kvar sina spermier. Hos de andra fröväxterna, när pollenet har landat på honan, så växer pollenet liksom hela vägen in i fröämnet för att befrukta det. Men hos ginkgon och kottepalmerna så lastar det istället av spermier ur pollenet som simmar den sista lilla biten till ägget.
Men ändå är det så hos ginkgon att tiden mellan att pollenet landar och att spermien kan lastas av, den är upp till ett halvår lång. Så befruktningen, den sker först flera månader efter att fröet har ramlat av från trädet. Det måste nog vara naturens långsammaste parning. Släktled 4. Gnetumväxter. Den fjärde gruppen fröväxter kan se ut på lite olika sätt, men det är en art som särskilt utmärker sig. Welwitschia mirabilis, världens mest underbart konstiga växt. Här i entrén till växthusen finns ett par torkade exemplar från 1800-talet, när Welwitschia först blev känd för europeiska vetenskapsmän och väckte stor sensation. Många botaniker som fick växten skickad till sig insisterade på att det var en förfalskning. Det måste vara en förfalskning! Sådana växter finns helt enkelt inte! Om österrikaren Friedrich Welwitsch, dess upptäckare, berättas att han, när han första gången såg den, inte annat kunde göra än att falla på knä i den brännande ökensanden och stirra på den, halvt i rädsla för att minsta beröring skulle visa att den var en fantasifoster. Det är synd att vi inte har något levande exemplar. Haha, det har vi visst det! Här i kaktushuset växer det flera stycken Welwitschior. De här unga individerna är kanske inte lika imponerande som de fullvuxna, som kan bli mer än 1000 år gamla. Men ni ser ändå hur växten är uppbyggd. Welwitschian består av bara en tjock pålrot som en palsternacka som går rakt ner i jorden. En platt, skivformad stam i mitten. Och sen två stycken blad, ett på varje sida. De här bladen är lite som kanintänder. I ena änden tillväxer de konstant och i andra änden slits de och trasas de av ökenvinden. Welwitschian växer bara på en plats på jorden, den extremt torra Namibiaöknen. Och den får nästan allt sitt vatten ifrån den dimma som varje natt sveper in från Atlanten. Att kunna möta såna här levande reliker ur historien på nära håll, det är just en sån sak som gör att det är rätt gött att ha en botanisk trädgård. Och det är lite det vi ska prata om i nästa veckas avsnitt. Hej då tills dess!